Så, nu kör jag igen. Jag har tankat. Så bilen har fått sin bensin. Och jag köper min sista glass i Sverige. Det är en kompis och jag som har en... Vi startade en glassfond. Så alla pantburkar vi hittade lades i... Ja, pengarna för dem då lades i särskilda burkar. Och så köpte vi glass nu. Och jag glömde ju då 10 kronor kvar. Sväng höger till väg 120. Om 200 meter, sväng vänster ut på infart E4 till Helsingborg, Markaryd. GPSen där, ja. Så att 10 kronor råkade vara i min ficka senast vi köpte glass. Och nu avnjuter jag en vegan. Sväng vänster ut på infart E4, sedan kör in på E4. Ja, GPSen, vi har uppfattat vägbeskrivningen. Så, alltså en vegansk Magnum ska jag avnjuta nu. Som sista glassen i Sverige. På länge. Och ska prata lite till först. Jag fick också hjälp inne på macken att väga breven. Så att ni som fortsätt på E4 i 82 kilometer. Kryddor och brickband efter den där filmen jag la ut om självförsörjningsprojekt, att ni ska kunna få era grejer. Så nu ska jag bara hitta en gul brevlåda också, så ska ni få dem. Tack så mycket för hjälpen, alla ni som hade lust att stödja oss. Det var väldigt roligt och det fick ju gå rätt fort, för jag åker ju nu, så jag hinner ju inte med honom mer och skicka ut några mera brickband den här gången. Men jag kommer tillbaka. Jag kommer tillbaka till Sverige. Och då kör vi nya brickbandsförsäljningar och nya stöd till barnverksamheten, te-påsar. Det är så.